Klara, hur är det med dig? Jag känner mig som ett vrak just nu. Jag gick faktiskt bort och jag fick en panikattack för att jag blev besviken på mig själv. Och jag ville jättegärna gå vidare. Men fuck it, står här med en släppt låt och tårar. Ja, nu, det blev ju en femte plats. Liksom innan, vad hade du hoppats på? Alltså det är ju så, jag går in för liksom vinst i mitt huvud. Och det har jag faktiskt sagt, att så har det alltid varit i mitt liv. Att så här, ja men mamma har sagt att man ska gå in för vinst och sen får man gråta sen. Och här står jag. Kom tårarna liksom omedelbart efter resultatet eller var det när du gick iväg ensam? Nej, alltså jag fick en började så här känna hur jag, så här, jag måste bort härifrån och sen så gick jag iväg och sen, ja. Hur mår du just nu? Ja, men det känns väl bättre, alltså ändå tycker jag.